24 Newton om vi har grafen till y, är lika med e upphöjt till x-delen, kan vi direkt avläsa derivatans värde eftersom y' är e upphöjt till x. Hur kan vi hitta värdet på derivatan till y? Är lika med negativ x. Så har vi derivatan y är lika med negativ e upphöjt till negativ x. Om vi har grafen till... Oh, ska vi väl titta? Ska vi ta fram min räknare då? Ska vi ta graf till båda då så att vi ser oss? Vi ser, inte vi ser oss. Vi ser vad de menar. Här har vi e, shift, ln, så där är det, x. Och den andra, shift, ln, negativ x. Draw. Så ser du det. Som sagt, derivatan på den där. Vilken av dem är... Den här är positiv y. Den här som är y upphöjt till x. Så kan vi se derivatan direkt. Men här, då kan vi se derivatan fortfarande. Det kan vi fortfarande se derivatan av den. Men vi måste ha motsatstecken. Jag tror det är den som de vill veta. Så exakt samma. Men vi måste ha motsatstecken. Jag tror det är den som de vill. Vad säger de? Ja, man har inte tid att läsa igenom en gång innan. Det vill säga, varje punkt är sin egen derivatan med omvänt tecken, som jag har sagt. Ja, precis. Så exakt samma, men omvänt tecken.